Good morning. Come on, come on, come on. This is our last day waking up in Australia. Yes. Today we are leaving and we're going to Maldives. Yes. See you guys later. I've been having dreams. Jumping on a trampoline, flipping in the air. I never land, just float there. As I'm looking up, suddenly the sky erupts. Flames alert the trees, spread to falling leaves. Now they're right on me. Wait if I nothing is open on the airport. We have nothing to eat. So, what do we do? We order Domino's. I've been having dreams, splashing in the summer stream, tripping, I fall in. I wanted it to happen. My body turns to ice, crushing weight of paradise. Black or gold, lying in the cold. I feel right. Wait if I'm on fire. How am I so deep in love when I dream of dying? I never feel so loved. Wait if I'm on. In the sky, or a blow on the head, will equally cause one to see stars. Thank you.
going on a sunset cruise with dolphins, I think. And yeah, this is included in our premium package of all-inclusive. So let's go. Ser det fulla tårar. Det är så jag växte upp. Var bara en man och tar det. Allting är okej om någon frågar. Det är så det är värt för mig. Och jag kan lyfta flera tusen kilo. Och jag kan ta mig över hav och land. Kan göra nästan allt de ber om. Men jag kan inte vara i samma rum som dig utan att jag tappar andan. Och varje gång du ser på mig känns som att mitt hjärta stannar. Försöker spela svår och stå emot men du river mina murar. Jag vet inte vad du gör. Men allting som du gör det gör mig svag. Våga släppa taget nu. Sluta vara rädd för att bli sårad. Det är så det måste vara. Det är väl bara så det. Kan ändå inte fatta det. För jag kan göra nästan allt de ber om. Men jag kan inte vara i samma rum som dig utan att jag tappar andan. Thank you.
Okay, every day at 5:30 they are feeding the sharks. And the big muscle fishes there. Muscle fishes. Yeah, they're so big, and if one would hit you in the head, you would probably die. Because they have so much muscles and they're so heavy. For sure. And sometimes there are some manta rays. We're on our way to see that. Hi, Tomten! GoPro? Ja!